Det som ser bakom mig här nu, inte lätt att se vad det ska bli. Men när det är klart så blir det beachvolleyboll. Och vi kommer ha landskamper mellan Sverige och Norge. De bästa damerna från båda länderna gör upp i kamper både fredag, lördag och söndag. Och utöver det så kan du givetvis själv få prova på att spela.